Nu ska jag berätta hur du kan göra QR-koder. Hur gör man till exempel för att en webbsida ska se ut så här? Jo, för att göra en QR-kod behöver du en webbadress. Om det är en webbadress som du vill visa med QR-koden. Eller behöver du en kopierad text om det är en text som du vill visa med QR-koden. Du behöver också gå till webbsidan GoQRMe. Och gör då det helst i Chrome, för där tror jag att det funkar bäst. Så här gör du. Kopiera det du vill visa. Gå in på webbsidan GoQRMe. Välj där om du vill ha webb eller text. Här är webb och där är text. Klistra in det du har kopierat i Contents i det här fältet där. Och sedan tryck Enter. Så kommer koden upp här. Här är nu koden. Nu har du 4 alternativ för att använda koden. Du kan markera koden och kopiera och klistra in den där du vill ha den. Du kan trycka på download och spara koden som en bild, JPEG eller PNG. Du kan trycka på embed och bädda in koden i till exempel ett meddelande eller en webbsida, till exempel its. Eller varför inte sätta den på en t-shirt eller en kopp eller en väska, så blir det så där snyggt. Nu är det i alla fall klart. Lycka till!